Hallå där, vilket liv det har varit den här senaste veckan. Och livet, det handlar ju om vilken typ av kontakter ska näringsliv och politik ha. Kan näringslivet snacka med Sverigedemokraterna till exempel? Och i så fall, hur? Om man talar med någon, betyder det att man delar dennes värderingar i en fråga som har dykt upp. Vi ska prata om det här, de här kontakterna mellan näringsliv och framförallt Sverigedemokraterna. Sven Hagströmer, entreprenör, finansman, näringslivsprofil. Lite av varje, det har varit med ett tag i alla fall. Daniel Suhonen, socialdemokratins vänstraste debattör får man väl ändå säga, va? Kanske det. Ganska ilsk, ganska flitig. Ganska glad. Ja, er allmänna reflektion efter den senaste veckans skriverier om dessa kontakter. Alltså jag tycker att det har varit rörigt, därför att det är så, vi kommer säkert komma in på de olika delarna, men att man måste kunna skilja på, så att säga, saken här handlar om Sverigedemokraterna. Då blossar upp en oro, en vrede, och människor blir förbannade. Och sen finns ju en allmän lobbyistfråga, så att säga, en allmän påverkansfråga som liksom inte bara rör Sverigedemokraterna. Och jag kan som tycka bör omgärdas av principer, ja, och regler. Precis, och det är liksom en mycket större fråga om, så att säga, övergångsregler, karenstider, öppenhet, tror jag. Alltså, jag tror också att vi har en väldigt stor naivitet. Så fort någon säger att två personer har en plan, så att säga, när de pratar med varandra, så är det så här, då är det en konspirationsteori. Men grejen med såna här hemliga möten är att i någon mening är ju en konspiration. Alltså, man pratar med varandra för att, så att säga, nå ett mål. Och det är ju inte så avancerat. Här kan det komma till målen. Vad säger du sen? Ska sådana som du snacka med Sverigedemokraterna? Jag har rätt mycket Sverigedemokrat på min Facebook-sida. Och skulle jag inte ha det, skulle jag bara ha sådana som tycker som jag, då kan jag lika gärna lägga ner, för då blir det bara navelskådande. Mm. Så jag tycker det är enormt viktigt att en demokrati är debatten, det är syresättningen av demokratin. Mm. Utan debatt så får vi ett statiskt samhälle. Så att man, och tål inte dina argument att du gör det här i öppen dagar. Och det är det som i det här fallet har varit hemligt. Då är det alla, du och jag, vad är det för fuffens de håller på med egentligen? Mm. Kan de inte ta den här debatten öppet? Och dessutom så gör man ju då SD till martyrer. Jag var med och startade Junilistan. Mm. Och vi var ju martyrer. Vi fick 15% av första EU-valet. För att vi fick inte vara med i några debatter eller någonting. Så decemberöverenskommelsen, behandlingen av SD i olika fall. Det är nästan så att de har folk som sitter inne hos alliansen och skapar det här. För det är den bästa grogrund de kan få. Folk tycker synd om dem, de är särbehandlade. Mm. Behandlar dem som vilket parti som helst och tar dem på sakfrågorna. Ja, men det är du säger, självklart ska vi snacka med dem. Ja, jag tycker det. Eller hur? Vad säger du, Daniel, om ett sånt argument? Men jag tycker att för det första måste man ju se liksom att det finns ju väljare till Sverigedemokraterna. De kanske nu opinionsmässigt är uppe i 20-25%. Eller 17 eller 18. Det är i alla fall en väldigt stor grupp människor. Och de människorna i Sverige är ju inga monster. De är inga som liksom, ens tror jag är till största delen är rasister. Jag tror att de här människorna känner av en oro. De känner av att finns välfärden där? Finns det jobb? Finns det en bostad till mina barn? Mm. Och så finns det ett parti idag som tydligt säger att det finns ett orsak till att du känner dig orolig. Och det är Sverigedemokraterna. Och sen pekar de åt ett håll som jag inte alls tycker om och som jag inte tror är lösningen. Invandringen är inte problemet, utan det handlar om en ojämlikhet och nedmontering av välfärden. Men jag tror att man måste ha en dialog. Jag menar, jag har också på min Facebook, jag skriver kanske andra saker än du gör, men jag får en jäkla massa människor som tycker saker och en del av dem är, så att säga, på gränsen till troll. Och är de otrevliga så kan man ju, så att säga, skita i dem, för då har de brutit samtalstonen. Så även du pratar gärna med Sverigedemokrater därför att du tror att det gagnar, ja, din men jag sak. Jag sitter ju inte och har samtal med Jimmy Åkesson, därför att det är ju en annan sak. Men däremot så tycker jag att medborgare måste man kunna tala med. Och jag menar, i förekommande anledning, en debatt. Jag satt i en debatt. Jag skulle suttit med en Fremskrittspartimedlem i Norge för en vecka sedan. Nu blev den höjre istället från regeringen. Men det är klart man måste kunna prata med varandra. Så men sen är det frågan om formerna. Det är formerna. Partiet är ett problem, men inte dess väljare. Ja, men det verkligen. Och sen kan man väl prata med partiet också, men jag tycker att här handlar det om formerna för detta. Hur alltså, talar man? Är det någon jag skulle prata med, så är Jimmy Åkesson. Han är ändå chef för partiet. Så får du honom på din sida, då får du ju resten. Istället för att börja underifrån. Du har tiotusentals människor som måste prata och övertyga innan han ändå kommer upp till honom. Så min dröm skulle vara att ta en match med Jimmy Åkesson. Ja, alltså jag tror ju att man skulle behöver du också vilja egentligen. Jag tror egentligen att man borde bemöta Sverigedemokraterna. Jag tror att man borde, så att säga, ta en debatt om deras fördelningspolitik. Alltså från vänster skulle man kunna ha enorm kritik mot deras, så att säga, arbetsmarknadspolitik. De för en högerpolitik. De fångar upp ett missnöje.
mot en elit. Så sitter Åkesson där och har liksom statsministerlön och extra arvoden och liksom, de gör nu upp med näringslivet, liksom direktörerna, 90% av folket eller 80% av folket emot fritt vinstuttag i välfärdssektorn som är skattefinansierat. Och sen så kör Åkesson bakom ryggen med direktörerna. Alltså, hade det funnits en stark kraft i vänster? Eller är det direktörerna som kör bakom ryggen med honom? Var ligger initiativet, menar du? Jag tror att Åkesson är väl en person som just nu vill upp i, han vill in i värmen. På alla plan så vill de in i värmen. Och att kramas med direktörerna. Ja, men helvete, det är väldigt varmt. Ja, det är mycket varmt där. Men finns det ett socialdemokratiskt problem i den meningen att Sverigedemokraterna är inte bara i allmänhet ett besvärligt parti? Nu har de dessutom blivit ett ganska tydligt högerparti och då blir det ett ännu större problem för er. Nej, men alltså, det som går så blir det mindre och mindre eftersom de har tagit sossarna på sistone sen de kom till makten. Mm. Så att, men det... Jag tänkte just på synen på vinster i välfärden, privatiseringar. Jag tycker inte att det är ett större problem. De har hela tiden varit ett högerparti. Alltså, deras... Men kanske tydligare nu? Ja, nu kan det betyda eftersom de har tagit det här steget. Men alltså, hela deras ekonomiska politik, hela deras arbetsmarknadspolitik, hela deras företagarpolitik är ju väldigt närbesläktat med Moderaterna. Mm. Och sen kryddar de upp det med saker som är liksom aptitliga för folk längre ner. De pratar om kvinnors löner i offentlig sektor. Så att det är ju liksom plankat ganska hårt på så att säga, nationella fronten i Frankrike. Att man säger sig sparka uppåt, men i praktiken så sparkar man ner och så kryddar man det med löften om välfärd som betalas med att flyktinginvandringen minskar. Det finns en tes bland kritikerna som går ut på att genom dessa kontakter så normaliserar vi detta parti. Mm. Det vill säga vi släpper in dem i värmen och gör dem till en demokratisk aktör som alla andra. Men hur effektivt har det varit att utesluta dem från debatten? Men det är det jag menar. Decemberöverenskommelsen, men det var ju rena rom, alltså gödseln för SD. Alltså det var ju så feltänkt som det kunde vara. Och dessutom hade det här skett i näringslivet att Handelsbanken och SEB-banken kommer överens om att slå på Nordea. Det blir företagsböter, det blir rättegångar och så vidare. Men i politiken får man tydligen göra vad som helst. Det är konkurrensbegränsning. Mm. Och dessutom så gynnar det inte de som gjorde det här. Men det som ni på högerkanten, då, eller borgerliga kanten, som har intresse av hur alliansen så att säga, rör sig och hur de tänker. Ni borde då ta ansvar för att kräva då att antingen bildar de borgerliga en regering med Sverigedemokraternas passiva stöd. Man ska inte glömma att i väldigt stor utsträckning så regerar ju Reinfeldt sin andra period. Han hade minoritetsregering. Den var dock större än de rödgröna. Alltså borgarna var större än de rödgröna. Och stödet i väldigt många frågor, upp mot 85-90% av alla frågor, så stödde ju Sverigedemokraterna regeringen. Och egentligen är det ju märkligt... Ja, i några frågor så stödde de. Jag menar, antingen så... Eller de röda, så är rödgröna. Mm. Men alltså, det är väl, om någon stöder någon i 90% av fallen eller 85% av fallen, och i 5 eller 10% av fallen, eller 15% av fallen, då är det ganska tydligt var man står. Och stöder man budgetar och skatter och så vidare. Mig. Nu valde man ju då att gå ihop med sossarna, alliansen, och ta decemberöverenskommelsen. Men man har inte gått ihop. Jo, så att det, säga. När det gäller budgetfrågor. Man borde spräckt alliansen och så skulle man haft en majoritetsregering eller ett underlag för detta. Ja, men det gjorde ju att viljan att ha blocköverskridande lösningar, den försvann. Ja, det är ju förödande. Jag håller med dig om det. Vi har valt de här galningarna i allmänna val och sen så sköter den vårt mandat på det viset. Jag tycker det är enormt. Men borgerligheten måste ju då... starka sympatier tror du att näringslivet i allmänhet har för Sverigedemokraterna och deras idéer? Jag tror att det är väldigt lågt. Väldigt lågt? Ja, jag tror det är väldigt lågt. Jag tror faktiskt det. Jag är inte sanningsvitt, jag har inte liksom förhört några, men jag tror att det är det. Men samtidigt så är det ju också, Daniel, du har ju ett intresse här. Och är det att... bara invandringsfrågan eller är det partiet framförallt, i allmänhet? Framförallt invandringsfrågan, för det är ändå den som är huvudfrågan för dem. Men det är ändå för fram, det är, liksom det är den stora frågan. Men vi har ju ett problem som är så här att... Moderaterna har ju fram till Reinfeldt i stort sett varit ett parti som har herbergerat en så att säga, lite högerpopulistisk tråd. Det här valstyrkereportaget. Jag har ju själv mött de här människorna. De gillar inte skatter. De gillar inte liksom, skatter på företagande. Och det blir för mycket invandrare. Steget till Sverigedemokraterna är inte särskilt långt. Men Reinfeldt då så att säga... kör en ganska offensiv migrationspolitik med uppgörelse med Miljöpartiet. Då så att säga, är han också med och stöter ut en del väljare som blir förbannade så att säga, på sitt gamla parti. Ungefär som socialdemokratiska väljare tidigare varit förbannade på nedskärningar under Göran Persson. Men det är inte så att det är 20% som är moderater. Nej, det är inte. Det är en blandning av alla skikt. Ja, det finns en del LO-medlemmar, naturligtvis stora grupper. Det är 25% av LO-medlemmar. Alltså med... Ja, absolut. Marcus Storchen, respekterad gammal direktör, han säger att de här kontakterna är moraliskt oförsvarbara. Mm.
Kan ni förstå den hållningen? Jag kan förstå att Marcus har en väldigt moralisk kompass. Och därmed säger jag då kanske att jag är omoralisk. Men för Marcus han läser in så mycket annat i det här. Och med den bakgrund de har så förstår jag att han är upprörd. Men alltså, jag tycker att utesluta har visat sig vara den bästa grogrunden för att få det här partiet att växa. Jag tror, alltså så här, men är allt till salu i näringslivet? Frågar han. Ja, det blir det. Alltså, jag tror inte att allt är till salu. Jag tror att det finns massa människor som har värderingar, naturligtvis goda värderingar, demokratiska värderingar. Men här blir problemet då att då så att säga, nu tar vi lite luft där borta. Är allt till salu i näringslivet? Nej, är ju frågan. Självklart inte. Nej, men inte. Jag är lite grann en moralist själv. Men att allt är till salu. Och då Marcus utgår då från att det bara går från ena hållet. Att han tycker tydligen att SDs budskap är så starkt. Så varenda människa som har en kontakt med SD blir förtrollad, blir förförd av budskapet och går över på deras sida. Men han har inte tänkt tanken att det kan gå åt andra hållet. Och det är det jag menar. De där SD-människorna som jag försöker övertyga dem, jag tar debatten med dem, att de är helt fel ute. Och det förändrar framförallt invandringsfrågan. Och det här landet, det är ett land byggt av invandrare. Vi har haft hela tiden hjälp av invandrare. Och dessutom säger man att ja, den politik vi har haft hittills som inte har fungerat, den har inte integrerat människor. Därför ska vi inte ta in mera människor. Och det är helt fel ute. Vi har ju krig här och nu. Vi har 4 miljoner som är på drift i Syrien. Så att, då får vi plocka in de här människorna, men samtidigt ska vi vara enormt stolta i Sverige. För så mycket människor som vi har tagit in i absoluta termer och relativa termer så är vi bäst i Europa. Vi är näst bäst i Europa i absoluta termer efter Tyskland. Daniel, häromdagen så tog du i ordentligt i en debattartikel. Du påstår att det finns en elit som överprövar politiska beslut. Det är så du formulerar det. Ja. Och det är ju ganska starkt formulerat. Det är ganska starkt det som pågår. Är du inte ute och cyklar eller tycker att du har täckning för det där? Jag har skrivit en bok som en av dem jag dessutom anklagar i artikeln och nämner 100 gånger i boken, själv köper in boken för att det är den bästa beskrivningen av som har pågått. Alltså, jag har varit med som journalist på olika tidningar och som liksom journalist i dagspressen. Men på vilket sätt överprövar man politiska beslut? Vi har en rad skandaler de sista åren som handlar om att Timbro, Kreab och Prime och ett antal stora organisationer. Ett mycket litet nätverk med stora resurser. Med mycket stora resurser som helt enkelt ger 5 miljoner till Niklas Nordström och Prime-konsulter för att ändra Socialdemokraternas egen valanalys. Det hamnar i Mona Sahlins avskedstal till partiet. Sen har man tidigare då skapat en parallellorganisation i SSU där högerfalangen fick ombudsmän betalda av Industriförbundet. Om vi skippar bakgrunden lite. Om vi hoppar till skandalen där man är inne och lobbar på vilket sätt sker nu detta överprövande av politiska beslut? Vi har Sverigedemokraterna vann val, eller gick framåt i valet. De hade ett av sina politikområden var att de var emot vinst i välfärden. Det är 85-90% av folket också. Inte att stoppa allt och inte alla alternativ. Men de vill begränsa det här. Och sen finns ett hot då mot ett antal stora företag och hela svensk näringslivsstruktur då, enligt deras egna analyser, om vinsterna stoppas, vilket regeringen håller på med stöd av Vänsterpartiet. Och det man då gör, då bjuder direktörerna in Sverigedemokraterna i de här hemliga rummen. I Sverige har vi heller inga regleringar mot hemliga partibidrag. Så att det säger ingenting i artikeln om, men i princip så är det så att i ett läge så gullar man med rasisterna. Och i nästa läge vet vi inte vad som förekommer men här. Men är det inte okej att alla aktörer... Men det är helt öppet i kongressbeslut att du vet att Karl-Petter Thorwaldsson är socialdemokrat sitter. Men finansierar partiet till exempel? Ja, men det är de finansierar partiet. Det är öppet. Vad är det du säger att all typ av lobbyism är förkastlig? Nej, jag menar inte att all... Jag menar, det skriver jag också, hemlig lobbyism. Jag menar, människor lobbar. Man får påverka någon om man talar om att nu påverka. Den som står utanför Konsum och delar ut flygblad mot Irakkriget lobbar ju för sin åsikt. Alltså, jag håller med om det. Det är en del av ett fritt åsiktsutbyte. Det är när det är dolt, när det är hemligt, när vi inte vet vad som händer. Är det okej med att näringslivet försöker påverka politiska partier? Till exempel när det vinster i välfärden. Ja, det är självklart. Finns det restriktioner för hur detta bör ske? Ja, restriktionerna vore, vad skulle vara att vi har en
ett u-land när det gäller lobbyister, alltså reglering av lobbyister. Absolut. Samtidigt så kanske man inte ska vara naiv, så man tror att har vi en reglering, alltså vem som är lobbyist. Och dessutom är de här överhoppen också från politiska sektorn till näringslivet, att de har ju faktiskt en lön från ett, hur många år är det man har lön som politiker? Det är väl lite olika beroende på många statsråd. Men ha det som karenstid då, att under den tid de har den här lönen så får de inte byta jobb. Mm. För att, men det är ju klädsamt att man inte direkt går från att vara minister till att jobba för näringslivet. Som Rosengren. Ja, men jag vill inte nämna några namn. Nej, jag tycker principen är viktigare. Men så att där finns det mycket att göra. Och jag tror att, men bara det att det här har skett, där du och jag som står långt ifrån varandra politiskt är helt överens om. Bara att det här sker då i lyckta rum, att det inger för alla att det här är något fuffens. Mm. Så att det är inte själva påverkan här, alltså när det gäller den senaste veckans debatt, som är det farliga, jo, alltså, utan det är det att man inte har berättat om det? Eller? Vinst i felfärdigt nys. Alltså, jag skulle vara jätteglad att det var så mycket vinster som möjligt, men de upphandlare, landstingen som handlar upp de här tjänsterna, får de inte det de betalar för, så ska de ut med de här utförarna. Så det är liksom där felet är, att det är enormt oprofessionellt upphandlat, att man har tagit de här... Vi ser en fråga till dig, Daniel. Ja. Övergångarna då till näringslivet har ju skett väldigt smärtfritt, inte minst från socialdemokratins sida, där vi har en lång rad, du säger inga namn, vi kan nämna massor med namn. Björn Rosengren, Thomas Östros, Göran Persson, Per Nuder, Stefan Stern. Och de har då väldigt enkelt då hamnat i fina styrelserum och plötsligt kramat banker och så vidare. Men jag menar att det här är ju på flera nivåer en ödesfråga för demokratin, därför att socialdemokratin, som jag ägnar mycket tankar, har ju glidit åt höger ganska mycket. Och hur har det kommit sig? Hur har man då ändrat uppfattning? Och det är klart att om ledande skikt i socialdemokratin vet att när jag är klar med den här mandatperioden, var ska jag jobba då? Jo, då ska jag jobba på de banker som jag nu inte reglerar. Då ska jag jobba på de företag som jag inte vågar höja skatten för. Alltså det hänger ju ihop, så att säga. Man får ju ett intresse av att inte sabba nästa karriär. Och där tror jag, så här, att man vill inte ha enormt avancerade regleringar. För att jag tror som du att man kan inte reglera människor. Förbjuder man folk att träffas, så träffas de ännu mer i hemlighet. Så därför måste man kräva öppenhet. Och sen måste man ha resurser till granskande journalistik. För att man måste kunna hitta de här, så att säga, casen. Och då måste man kunna få fram det. Sven, om det här nu, den här normaliseringsprocessen fortsätter och det leder till att Sverigedemokraterna faktiskt ges ett betydande inflytande i en framtida borgerlig regering, vad skulle det betyda för Sverige? Jo, men det är det att hålla rent då i de frågorna där man har samma inställning. Men du röstar ju inte på ett parti i riksdagen, du röstar på varje enskild fråga. Mm. Och där kan vi hoppa en majoritet och alltihopa. Men alltså, jag trodde att Merkel och sossarna i Tyskland skulle inspirera vår regering här förra hösten till något stort, att vi äntligen kunde få se en brett regeringsunderlag. Mm. Men istället så har man släppt in och närt dem där till sitt bröst SD. Och det är det jag tycker är så ett totalt fatalt misstag. Och alla de här smartskallarna som sitter och jobbar med partistrategerna. Att strategin var ju då att man skulle kasta sossarna i famnen på vänstern. Och sen skulle folket säga, usch, så hemskt, oj vad ni är vänster. Och sen ska man rösta på alliansen. Mm. Nu får vi se här, nu har vi budgeten som kom här. Vänsterpartiet fick med några hundra miljoner. Ja, och får vi se på nästa siffra. Ska Moderaterna öka med 5%? För att men även i budgeten så togs ju de här kontakterna upp. Magdalena Andersson var ju inne på det, hur man vid middagar och konjaksdrickande formulerar en politik. Hörrni, jag vill bara avsluta. Men politikerna är ju våra representanter, så att de är en del av oss. Va? Men vill du så att säga, vad ser du helst? Ser du en sossar och moderater ihop, eller vill du att alliansen och SD gör upp, så att säga? Vad vill du helst ha? Det var därför jag blev så fruktansvärt besviken när december kom, att det blockerade blocköverskridande lösningar. Absolut. Inom de flesta du vill områdena. Se sossar och moderater? Jag skulle vilja säga alliansen och sossarna. Mm. Och det här sker och därför, där vill ju sossarna slå sönder alliansen också. Det här sker ju på många ställen ute i landet och går alldeles ut. Moderaterna vill krossa den rödgröna regeringen och så, vinna 18. Utifrån den senaste veckans debatt, utifrån era synpunkter här nu, hur ska vi då till sist formulera, så här bör kontakterna mellan näringsliv och Sverigedemokrater se ut? Moralen är inte till salu. Och dessutom se till de här avgångsvederlagen, att det blir karenstiden, och dessutom att ta in för en lagstiftning för lobbyister. Jag tror att man ska ha regleringar. Jag tror att man ska ha
lagstiftande öppenhet och förbud mot partibidrag, mycket för att stoppa misstanken om att saker kan förekomma. Ska förbjuda LO? Nej, men alltså man ska förbjuda hemliga partibidrag. Mm. Och sen tror jag faktiskt att man behöver stärka grävande journalistik, därför att fuffens kommer alltid förekomma. Det här är på gränsen till korruption. Framförallt till demokratisk korruption. Och då måste man så att säga avslöja detta. Och det görs då återkommande av journalister. Och idag blir det mindre och mindre journalistik. Så att vi sitter här med Handelsbanken TV och mannen bredvid här satsar på journalistik. Alltså gräv fram... Det är väl alldeles utmärkt, Sven, att du satsar på journalistik. Ja, det tyvärr är bara utrikesjournalistik än så länge. Men jag hoppas den kommer men till Sverige. Men även inrikes, tror att du får med dig några kompisar i näringslivet som också tycker vill det är viktigt? Vill de bli granskade efter den här veckan? Eller lägger de ner tidningarna? Det här är ju obehagligt. Ja. Det fria hörrni, vi hyllar i alla fall det initiativet. Ja, tack för att ni kom förbi. Vi kan konstatera att budgeten är lagd. Debatten pågår och vi går mot en mycket spännande politisk höst. Tack för den här gången.